Är det på, jag tror att den här eviga krigsrapporteringen, det här eviga fokuserandet på nyhetsrapportering som egentligen är väldigt ofta sensationssökande, det gör att de som är i krigsindustrin, de som ägnar sig åt krig och kamp och död och hämnd, de känner att nu blir jag sedd. Hela världspressen kommer ta bilder när de spränger barn i luften, när de spränger saker. Och de blir sedda. De blir fotograferade. Samma sak som killen som spränger en hel skola i luften eller skjuter ner sina kamrater. Han kommer med bild och namn i tidningen. Om man istället för att slå upp den här personen eller det här landet eller den här regeringen som skapar krig eller de här killarna som står och skjuter ner varandra eller, och nu tyvärr också tjejer som bara bombar sönder saker. Istället för att ge det fokus, bara ta bort fokus. Bara inte ge dem bild i tidningen, inte ge det energi, inte ge det kraft och energi. För det man ger energi, det ökar. Istället göra exakt det tillit gör. Tillit är faktiskt lösningen på det här problemet. Så man fokuserar på bara goda nyheter. Inte sensationer. Inte sensationslyssnad. För det är det som förstör. För när unga killar och tjejer ser att var kan jag få kärlek, var kan jag få uppmärksamhet, eftersom de inte får det naturligt, eftersom vi har kapat vår empati och allt det här för att vi har substituerat det med något annat saker, så söker de det i berömmelse eller i någon slags fokus att få uppmärksamhet. Så tänker man, om jag skjuter ner hela min skola, då hamnar jag med bild och namn i tidningen. Om tidningen istället bara rapporterade att en skadad stackars människa har skjutit ihjäl så här många människor, så har man bild på alla som blev dödade. Och man bara glömmer bort han som gjorde det. Eller man rapporterar inte alls. Det här är kontroversiellt att, och du säger, man behöver nyhetsrapportering. Ni måste titta på nyheterna. I min sons klass, de har de pratar om nyheterna varje dag, en gång, eller i alla fall en gång i veckan. Varför måste vi ha det? Vi avtrubbas. Vi får liksom någon slags, är det ingen idé? Jag pratade med min son om miljön häromdagen. Han sa, nej, jag orkar inte höra mer. Vi pratar om det i skolan och det är så jobbigt. Det blir en hopplöshet. Istället måste vi prata om allt som är bra. Och det låter naivt, men det är skitviktigt. Det är enormt viktigt att våga fokusera på det som är bra. För väldigt många människor knyter kontakt med varandra genom negativitet. Man snackar skit om varandra till exempel. Och det är ytterligare en sak. Monetära samhället, bort med det monetära systemet, bort med droger, bort med politik för det löser ingenting, bort med sensationsjournalistik, bort med svartsjuka och avundsjuka och missunnsamhet. Det bara bryter ner hela samhället. Och sen finns det också en annan sak, och det är ljud, oväsen. Oväsen är också en sak som skadar universum och astralkroppen. Jag tror att vi måste vara försiktigare överhuvudtaget. Vi måste gå varje steg en kyss och vi måste gå liksom försiktigt fram på klotet och försiktigt vända bort blicken från det där hemska som vi tror är så himla viktigt. Så måste vi liksom bara titta på vad är det vi verkligen älskar? Vad är det som är ljus? Vi måste göra allt vi kan för att vända blicken mot ljuset. Vi måste det, annars överlever vi inte som mänsklighet. Och det här är så, fred har att göra med allt. Allt. För att få fred så måste vi se till allt. Vi måste se till barnen. Vi måste se till växterna. Vi måste se till djuren. Vi måste se till varandra. Vi måste se vad är det vi skapar. Om någon står på ett jobb och gör någonting, så måste den personen fråga sig, behövs verkligen den här grejen? Är det här verkligen nödvändigt? Vi gör så mycket grejer. Vi tillverkar så mycket saker som vi inte har någon som helst användning av. Vi har ingen som helst användning av vissa saker. Nu ska han ta din kamera så han ska fota. Det blir 3D. Nu måste jag liksom tänka på vad jag ser ut också. Det är det man samma ser som kvinna ibland. I det här livet. Men nu blir jag så här medveten om att han vad pratar jag om? Så jag måste bli bättre på det här. Och det är fantastiskt. Det är perfekt.
Vad pratar jag om? Se, det här är också varför berömmelse eller liksom distraherar från det man verkligen ska göra. Så det gäller att verkligen se det som bara ett medel, en transportsträcka eller någon, en vehicle, vad säger man, en slags bil som man kör sin meddelande i. Det är berömmelse. Berömmelse är en slags bil man sätter sig i. En slags farkost och så kör man och så får man ut sitt budskap. Det är det berömmelse kan vara bra till. Att folk faktiskt hör vad man säger. Men ibland kan berömmelse också stå i vägen att man inte hör vad man säger just därför att man är berömd. Och så det där är liksom hugget som stucket, men det viktiga är att man mår bra. Och det viktiga är att man kan få andra att må bra. Och när man kan få andra att må bra, då mår man själv bra. Jo, jag ska komma tillbaka till det jag pratade om innan jag blev lite. Eller innan jag distraherade mig själv, så att säga. Det är att vi, just saker som vi producerar, det tror jag är också, allt det här har med fred att göra. Därför att varje sak vi har, varje sak vi äger, varje sak vi producerar, vi måste fråga oss, behövs verkligen det här? Vi har överkonsumtion, vi dödar djur, vi producerar mat som av döda djur som vi slänger. Vi dödar och vi slänger, liksom slänger och konsumerar. Och det här, det kan inte fortgå.